Välkommen allihopa till An Old Man's Journey. Det här är ett spel jag inte vet så mycket om, men har sett det i förbifarten på Nintendo Switch och Xbox och Steam tror jag det finns på. Så att jag tänkte, varför inte ta och testa det? Så då gör vi det. Nu är det dags för ett äventyr för den här gamla herren. Nu får han brev. Ska vi se dem. Kanske är en hårddisk från Wish. Jag tror jag inte att det är. Det var bara ett brev. Från vem? Och jag älskar såna här indie-spel. Liksom där, ja, grafiken är på något sätt... Den här grafiken tilltalar mig väldigt mycket. Det är sån så här typ, någon där man ska kalla akvarellmålning eller typ så här oljemålning, men det är så här, det ser ut som en tavla, en levande tavla. Ryggsäcken är packad och nu ska... Okej, jag ska göra någonting. Aha, okej. Ja, men då går vi väl då. Wow. Han hoppar från kulle till kulle. Det var jobbet som jag satt sig ner ett tag. Jag gillar musiken. Väldigt melodisk och skön, härlig. Det är en ganska härlig stämning på något sätt. Jag vet inte om han får en flashback, han drömmer, det kanske är han som håller i vinglaset där. Och ser den där vackra flickan. Är det henne han fått brevet ifrån, tror jag. Vi får gå vidare helt enkelt och... se vad som händer. Jaha, jag trodde jag skulle gå in där, men tydligen inte. Hotell. Bosque, berge. Är han i Frankrike kanske? Aha, okej. Ja. Okej. Det var lite intressant. Lite intressant spelmekanik faktiskt. Sover en katt där uppe på bänken. Ser väldigt skönt ut. Thank you.
sur tant. Skvallepittan Adam tror att hon alltid har de senaste nyheterna. Måste upp och pressa sig. Flashback från hans liv som ung. Han satt länge och drömde. Ja, men då går vi vidare då. Thank you.
längre ner. Ska vi se om det kanske är någon båt vi ska ta härifrån kanske. Ja, okej. Sitter man här. Det funkar fortfarande inte, så fortsätter vi äta. Till Flashback. Ja. Och någon konsertlinje så ser man inte så glad på bilden, men jag vet inte, kanske bara är vinkeln. Surprise! Blommor, champagne och segelbåt. Mr. Romance. Jag har suttit där alldeles för länge, så nu promenerar vi vidare. Alltså musiken, det här dragspelet i bakgrunden är så himla härligt. Jag gillar det skarpt. Perfekt spelmusik. Andra sidan, för det var väl där han sen var. Nu hoppar han på. Han hoppar på båten. Thank you.
alltså det är så, ja. Fyrvaktare George tillbringar större delen av sin tid till sin passion för fisken. Vad precisionen då står på. Som att vi ska åka tåg. Thank you.
Rocheseau. Uttalar det garanterat fel, men ja, hoppar vi av i alla fall. Så att vi fortsätter äventyret i nästa avsnitt. Så att